typ ingen skillnad. Jaha, typ här och här, hör du någon skillnad då? Typ, jag pratar så här då, när jag pratar så här då. Ingen hör skillnad. Skillnad okay. Ingen skillnad. Jag kan ha min mic, jag kan typ ha den. Hör du skillnad nu? Nej. Lol, jag har min mic pekandes mot ögat. Det är väl en, vad fan heter den? Omni någonting, att den tar upp runt om den. Ja. Ja, precis. Eller typ lite som en shotgun, fast som en boll. Jag vet inte hur man ska förklara. Ja, jag förstår vad du menar, för jag har hållit på en massa mickar. Ja, det enda jag tyckte var lite jobbigt var det att vi fick aldrig... Jag tyckte också min filmlärare var för jävligt, för att vi hade ingen som lärde ut om ljud. Inte? Det var det som var problem. Nej, det fanns ingen ljudlärare. Alltså speciellt. Det är ju så jävla viktigt, men det är bara för jag tycker det. Ja, men alltså det är viktigt. Alltså om man ska plugga film, så är det alltså ljud är de viktigaste grejerna. Ja. Självklart är ju filmen är det viktigaste. Alltså själva filmen. Det handlar om synk, kvalitet och mixning. Ja, precis, men jag tycker fortfarande alltså det är ju sjukt viktig del, det är ju ljudet. Alltså det är dåligt ljud, då kan man bara, nej, jag kan inte kolla på det här. Ja, eller om det är dåligt mixat, musiken är för hög så man hör inte vad de säger. Det förstör hela filmen. Ja, det var typ som, du vet, Kevin. Ja. Han har ju börjat lägga upp lite YouTube-videos för han tycker det är kul. Och det tycker jag, ja, men när jag kollade på den, jag klarade bara att kolla en stund för att han hade för lågt ljud på micken. Med allt bakgrundsljud lät. För det kan man ju ta när man klipper. Alltså att man kan ju bara göra så att man... fadar musiken lite, alltså så att den låter lite lägre när han just pratar och sen så kan den typ gå upp igen eller någonting. Det är nog riktigt. Men det lät ganska jobbigt för man hörde inte så jävla mycket. Jag gillar inte det som du sa där att musiken om ljudet är en viss volym och när han pratar så går det ner och sen går det upp när han slutar prata. Det gillar inte jag, för då blir det hela tiden upp och ner på bakgrundsljudet. Ja, det är sant. Det blir väldigt... Så fall kan vi bara hitta någon jämn... Alltså, försöka hitta någon bra harmoni bara istället. Ja, mitt sätt är att ha compression, som heter. Det är att man håller ljudvolymen på ungefär samma hela tiden. Så man gör det helst på bakgrundsljudet att den håller sig i samma volym hela tiden. Och din röst också compression. Att när du skriker så är den i samma volym som när du pratar normalt. Ja, jo, det. Och när du pratar tyst så är den i samma volym som när du pratar normalt, förstår du? Ja. Och har du då compression på båda två i en bra nivå. Och sen så mixar du dem så att du hör rösten tydligt, då är det alltid bra volym hela tiden. Och det är skitsamma om det är högt i spelet eller lågt i spelet, eller om du skriker eller om du är tyst. Det är alltid samma volym typ. Ja, alltså, det kolla på, jävligt bra. Ja, kolla bara på mina senaste commentary videos. Det är exakt det jag har där, det jag förklarar nu. Du hör alltid mig lika tydligt, även om jag skriker inte. Nej. Men det blir inte sådär att micken, fast du har ingen sån mick som... Alltså för vissa smickar blir ju sönder, du låter som man skriker, men det är ju inte din, herregud. Nej, den här micken kostar ju typ 2 500. Ja, du. Det var att Skype komprimerade så mycket så det låter väl inte så jättebra. Jag vet inte hur alltså, det låter för dig. Ja, det låter bra för mig. Yeah. Alltså, ja. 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 Nej, men Skype gör det, alltså det låter fortfarande bättre än de flesta, kan man säga. Ja, jag märkte en sak på Henke när han kom in att... Ja, det är bara brusat till. Fan vad han brusar. Jag känner mig dum om jag bara typ klagar direkt på honom. Du, fan vad din mic brusar. Så jag hade inte gillat om någon hade sagt det till mig. Jag tror inte han hade bytt så mycket igen. Nej, men ja, har du sagt det igen? För jag tycker det är jobbigt. Ja, jag bara dig. Men jag tänker nog säga det till honom själv. Men när vi spelade så hade jag igång musik. Så jag tänkte inte på det så jättemycket. Det är väldigt drygt när det brusar, ja. Shit, I don't like that shit. Jag brukar alltid säga det annars, men jag tänkte bara inte på det en gång. Lyssna på Avatar nu. Ja, det kan lova att. Get in line. Ja. Den är nice. Jag älskar versen, den är så annorlunda och grym och den påminner lite om en slagerlåt. Ja, faktiskt. Avatar borde ställa upp i Eurovision Song Contest. Jag hade fan lätt röstat på dem. Du, hur många hade inte gjort igen? Folk har bara det för Avatar. Och sen så fattar jag inte vad folk menar med att sjunka så lågt. Alltså jag menar, det är ju en tävling som vilken som helst, skulle jag mig säga det som.
Jag tycker bara att det är kul att man får faktiskt något nytt. Det är mest det. Annars, det är typ alltid. Det är så här, det var ju typ... Tyckte det var intressant när Dead by April var med. Det var bara holy shit. Det var typ första gången något band eller någon typ growlade eller screamade eller vad fan de håller på med. Mm. Som faktiskt vågade ställa upp. Och de... Jag tror det är många som vågar ställa upp. Det är inte många som är tagna bara. Ja, jag antar det. Jo, det är väl typ vad de tänker på. Ingen kommer rösta på er liksom. Fast däremot, jag tror att om In Flames skulle bara komma och bara, vi vill vara med dem bara. Fast då kommer ju någon skriva någon typisk slagolåt till dem, fast med lite deras stil. Ja, jag antar att de, eller skriver, är det så att de skriver låtar åt dem där eller? Ja, 90% av tiden. Ja, jag tror nog att man får dra med en egen låt. Ja, det är klart, men det är, på de flesta låtarna så är det fyra andra människor som skrev låten. Jag tycker dock att metal, alltså melodic death metal, älskar texterna på. Det är typ, det brukar vara väldigt, jag tycker det är väldigt fina texter oftast. Mm-hmm. Men så kan de ju vara väldigt, nej men jag gillar dem. Ja, det handlar ju inte liksom bara om det där, det handlar lite, kan man säga. För mig är det ibland att jag kan relatera till texter, det är typ som In Flames. Senaste album så var det typ någon, det var typ någon i någon, så säger vi texten typ don't blame yourself if you reach for something but nothing's there typ. Mm. Jag menar det jag typ, man kan tolka lite som man vill, men jag kände typ att jag kunde relatera på något sätt. Mm-hmm. Jag kände ändå att om man försöker hur mycket som helst och det ändå inte, alltså, och det ändå inte händer någonting, då tycker jag ändå att då ska man inte liksom klandra sig själv om man försöker men inte går. Exakt. Inte att man ska lägga av, utan det är bara att man ska inte klandra sig själv. Shit, två stycken. Fuck you, troll. Kanske inte är troll, men han är en varg, så fuck you. Vi möter en witch doctor och en beach doctor. Det var rolig. Det var nej, okej. Ta bort ditt jävla totem, den jävel. Idiot. Vilket fan. Det är så jävla coolt. Soilwork bara kommer där bara, hej, vi kommer från staden Helsingborg. Mm-hmm. Jag tycker de är jävligt bra. One of my favorite bands. Alltså för mig är det typ att mina favoritband, jag lyssnar inte på dem jättemycket egentligen. Men det är, bara för att, det är bara för att jag inte vill tröttna på dem. Ska vi ta tempel? Det är väl här nere va? Eller nej, den är inte här tror jag. Är det nu? Nej, det är inte. Det är bara två åt gången. Jag tror det. Om vi går ner hit så... Händer någonting? Nej. Nej, det händer ingenting. Jag gillar att det roliga man är att han är gjord för att farma. Mhm. Det är ju det att jag får ju mer HP och allting för varje gång jag dödar någonting. Så det är typ bra. Alltså vad hela vet du? Nu är det tornet nere. Jag har fan inte kollat en sak mannen. What the fuck? Hey. Fontän. Oh, nej. Fuck, jag stängde in mig själv. Det ska bara... Jag tänker bara ta lite för mana. Jag tycker han här borde ha en ability så att han får tillbaks mana. Alltså typ bara någon...
Mm. Alltså inte mycket, men typ att han ändå kan, så att han kan hålla sig i lane lite längre. Det är mycket damage på han. Kan man också säga. Ja. Kan man vara. Nej. Kunde ha gått bättre. Wow. Nova bara fuck shit up. Ett bra. Åh jävlar, nu måste vi ner. Japp. Yep. Just det, jag ska ut med tanken. Vänta, har de ens nära på? Inte ens en ultimate. Fan kan han få upp allt i tåpet. Vad är det för bullshit? Attackerar tornet. Ja, det gör det. Nu ska det ha 420. Så, då var alla döda va? Kolla, nu kommer bara spamma 420 snart. Kolla den bara... Shit. Bara MLG, yo. Bara... bara damn. Trycker i smör. Nej, jag kan inte vara här längre. Åh jävlar. Lämna mig i fred. Holy shit. Nej! Get out of here. Jag älskar just när videogame långt säger get out of here. Ja. Get the fuck out of here. Jag är så arg. Jävlar. Det är varför. Jag har alltid älskat karaktärer som låter arg av någon anledning. Nej, Thrall jagar mig! Jag ser detta. Jag förstår honom. Med! Se vem som är här! Kolla vem som är här! Lilla Greger! Greger är på besök. Fuck you. Greger gillar att slåss. Triple kill. Greger kan slupa. Supa. Han kan slåss. Greger han kan röka alla loss. Ja. Han gillar inte att röka. Ska vi inte pusha med de här? Nu det kan jag göra. Gör. Fuck you throw. Vad fan vill du? Kom då. Jag fan slår dig. Med mina auto-attacks. Jag spyr lite på dem. Lite blixtar bland annat med eld. Fuck you. Hey, fuck you. Oh shit, det där var inte bra. Ja, det kunde gått rätt att känna. Okej, vilken ska vi ta? Mm. Vilken var då va? Vilket... Ta båda. Ja, men jag kan inte ta det själv. Ja, det är sant. Det var sånt. Försök. Nej. Och nu springer hon iväg. Eller så springer runt, tror jag. Ja, det gör hon. Ja, det gjorde hon. Hon sprang runt. Nu gör jag bara samma sak igen. Do it. I'm on my way. Jag gör samma sak hela tiden. Jag är på väg i alla fall, för då blir det lättare. Det roliga är att Witch, han är jätteunderskattad, verkar jag. Alltså folk tror verkligen att han dör jättelätt.
Det gör han fan inte. Gregor! Gregor bara, fuck you up, bitch. Okej, nu håller mig kvar. Vi har dem, va? Ja, för det, men det kommer komma två till där. Jag bara tar dem här. Inga problem, jag kan ta dem här själv. Glenn kan supa, Glenn kan röka alla blås. Kom in! Nej, jag hann inte skicka grodorna. Jag dör att den annars. Jag älskar med min groda-ability. Mm. Den skjuter ut fem grodor. Som... vad heter det? Tänkte att varje när jag sprängs så är varje sådär 134 damage och det skjuter ut fem på samma gång. Så springer åt olika håll. Men det bästa är att när folk bestämmer sig för att jag ska gå på när det är melee range. Fattar du när jag kastar ut de jävla grodorna? Jag är liksom... Ja, vad blir det? 134 gånger 5 damage på dem. Ja. Så det är bara... Ja, gick det bra. Och sen så... Ja, alla har inte turen att ha den här jäveln. Är det där Diablo? Det var faktiskt Gregor. Nej, jag gjorde lightning breath på honom. Men Gregor, vad fan gör du? Jag måste springa iväg, här kan man vara. Alltså, det är fan hans fel att jag dog nu. Det var för att han bestämde, alltså jag ska fan säga det, att den är buggad. Den verkar lite ostabil. Ja, jag ska fan säga det. Gargantuan, vad fan heter det, i alla fall. Den ultin att den är buggad för att han bara springer iväg. Jag tänker gå till mid, tror jag. Jag går också mid nu. Jag ska bara ta över det som vision-grej. Jag tror jag kan behöva hjälp här. Ja, men nej, du kan nog ta det själv. Jag vet, men alltså, det känns som att någon kommer där som helst i och med att jag är i mitten eller någonting. Ja, det gör det. Här kommer några. Det är inte iväg nu, jävla noobs. För helvete. Sluta stunna mig. Sådär, double kill. Ah, shit. Nu är det vi som har den. Nu är jag dog i alla fall. Jag håller tornet nu. Ja, det är bra. Du bara var där och... Ja. Jag gillar den bara, increased. Alltså, det... Så bara... Vad ska jag välja, typ bara... Ja. Stone skin. Typ... Active gain, bla bla bla. 30% act. Alltså, jag får en sköld med 30% av min HP. Mm. Alltså... Typ att sen så bara att mina grodor blir lite spindlar eller att mina spindlar är 25% mer damage eller att increase damage dealt to heroes from voodoo increased by 100%. Man bara damage increased by 100%, man bara ja. Tack. Den tar jag. Är det en sån fråga typ? Mm. Oh shit, nu blir det inte bra. Hur menar du nu? Varför inte blir bra? Nej, de är ju två stycken i mitten där. Ja. Jag springer upp till er istället. Hej. Ska vi gå ner och pusha dem nu? Ja, vänta. Jag får inte engagea först i alla fall. Det är en sak som är klar. Så, upp med förhållet här. Jag fokuserar mig som i helvete.
Det var ju lite farligt. Ja, kom igen Greger. You got this. Greger. Och så triple kill nu, va? Kom igen, triple kill. Det känns som att alla blir så jävla encouraged när jag har framme en Greger. Klart. Fan Greger. Fan. Jävlar, en jävla bög. Nu går jag B. Jag har ingenting. Oh shit, det kommer inte gå. Försök. Fan, jag kommer dö. Jag kommer dö. Nej. Eller inte. Han bara, fuck you. Det var, han bodyblockade. Ser du vilken bro han är? Fy fan vad gött. Och så fontän. Och så går vi ut och köttar lite. Jävlar, alltså han. Han var bra. Det där är en äkta liksom, han bara är med när mamma protect. Nej, det är inte om det liksom. Det tycker jag är riktigt. Alltså that's team spirit for you. Det där är MVP. Ja. Ja, nästan lika bra som Greger. Men bara nästan. Greger vet du. Nej, Greger. Du ska inte döda honom. Fuck you. Ser du, nu räddar jag honom istället. Det är liksom karma. Yep. Kan man säga på ett sätt. Fast nu har de templet där, det är inte så jättebra. Tror ni att vi... Åh jävlar, de är fan 4 stycken där inne. Jag tror nog att vi har nog en större chans att vinna, to be honest. Men jävlar, alltså fucking hell, sluta fokusa mig så jävla mycket, jag får fan psykos. Alltså jag blir fan sur på dem. Triple kill. Jag kommer inte ha den skräget, jag får inte se. Jävlar, jag har 21-0 nu. Det här var en jävligt bra runda. Ja, den här är skitbra. Det enda problemet är att jag är mega fokusad. Ja. Men det är bara för att ibland när jag hoppar in så flyttar de mot mig. Jag bara, shit. Kom igen Greger, you got this. Jag kan skada på slag honom. Fuck you bitch. Åh nej, jag dör av en fucking... Jag tror jag skulle dö av en NPC. Fatta vad pinsamt det har varit. Jag måste gå ben nu. Greger, han leker inte med saker. Han slår han. Va? Ja. Det är Greger. Jag är så jävla galen. Och that's Greger for you. Yep. Så då fick vi det campet. Klarar du dig själv då? Jag är på väg. Och med en annan också. Vi är 2 stycken på väg till här nu. Spring bak lite så du överlever. Så kommer vi här. Och så ska jag bara puff! Sånt han dödar dig. Jag dödar mig ändå. Greger bara står där, vad fan ska jag nu då? Guld. Han bara, jaha. Vad fan är det nu? Triple kill. Åh jävlar, de är fan 4 stycken döda, nu köttar vi. Vi kan pusha nu. Ja, du kan. Ja, fast jag tänker låta dem tanka. Nu är fan 4 av dem döda. De står utanför dig. Fan! Gå botlane och ta den här skiten. Gå topplane och ta den jävla skiten. Spring dit. Men det var topplane och ta. Håll shrine till topplane. Okej. Okay. Okej, Illidan är på väg dit. Men hjälp på Illidan. För det är jag. That's the right thing to do. Ja. Alltså alla av deras heroes är döda nu. Nej, okej, nu kommer jag tillbaka. Det är därför jag tänker att det är bara jag sådär så vinner. Du ser ju nu bara pjom skjuter den rakt på deras sån. Ja, det är mycket mer damage än vad jag hade gjort ju. Precis. Nej, vinner vi garanterat. Ja. Det är gud. Det är inte got shit. En GG. Riktigt jävla bra runda. Fy fan vad nice. Ja. Det är sånt här som får nog vilja fortsätta spela.
att det faktiskt går bra. Ja, vi höll tillsammans med många, vi gjorde objectives, vi ägde sönder i combat. Ja, men alltså detta spelet handlar ju inte bara om gameplay, eller gameplay, det handlar om teamplay. Det är det. Ja, oh, nice, jag fick en ny hero rotation slot. Nice. Vem då? Jaha, Seratul kan jag spela som nu. Han är assassin, jag får ju göra daily quest göra assassin. Vänta, jag fick en nytt skill med Diablo. Wow! Ja, jävlar. Men har du köpt Diablo? Nej, han är med i free to play. Okej, men han kommer ju byta snart, bara så att du vet. Ja, jag vet. Så att du kan ju köpa honom i så fall när han väl, ja. Mm, nej, jag ska spara till Sylvanas. Hon är så jävla epic. Har du spelat henne? Nej, men jag har ju sett, jag vet hur hon fungerar, kollat hennes abilities och talent, så jag har sett när Robin spelar och... Ja. Hon ser jävligt bra ut i den här spelet. Alltså, om man jämför med WoW. Ja, men WoW är ju... Ja. Jag tycker de borde göra en remake på WoW med typ den här grafikmotorn. Jag tycker faktiskt att... Jag vet inte, alltså... Jag tycker verkligen att det... Det ser jävligt förjävligt ut just... Alltså, de har ju förbättrat allting, så det är ju ändå liksom... går ju, men jag tycker ändå att... De kan göra det bättre. Ja, det är det jag menar. De har pengar och motor till att göra det ännu bättre. Ja, ja, de... Shit, alltså, de jag tror att de är typ... världens tredje rikaste spelföretag och sånt där. Mm. Alltså, det är typ... Nintendo tror jag ligger etta, tror jag. Ja, det är möjligt. Eller jag tror det ligger etta eller tvåa, så tror jag att Microsoft eller något ligger... Alltså, Microsoft har nog gått åt helvete nu. Ja, typ deras alltså Xbox One är, alltså den floppar det, ganska mycket. Åh jävlar, alltså det var ju... Shit. Jag vet inte någon som har en Xbox One när jag ska, eller? Jag vet bara min storbror har. Den enda. Men det är typ, ja, shit. Alltså jag har spelat på en Xbox One och allting när jag var hos min bror. Det är ingen dålig konsol, men det är inte värt de pengarna, tycker jag. Nej. PlayStation då, körde du bara, vad gjorde de? Ja, de tog PS3-an och typ slängde lite bättre grejer i den. Det var typ det de gjorde. Det är typ, och typ det. Det var, de gjorde en ny kontroll. Det var typ, ja. Då. Ja, Wii eller Nintendo kom med ett helt nytt koncept att spela tv-spel. Ja, det var löjligt. Jag tyckte det var skitcoolt faktiskt. Det var jävligt. Det lyckades som bra med. Ja. När vi kör Nintendo med allihopa och sånt. Och där går Smash. Det är intressant. Det är kul. Jag gillar mig bara spela Smash. Jag vill säga, du kan stå där och titta på en. Och se på en annan. Ja, just det. Du kan stå där nere och kolla på en annan när hon vinner. Jag bara... Well, fuck. Jag bara, jaha. Fuck YouTube. Jag vet inte om jag vågar köra Seratul, han är hard till och med. Ja, alltså han är väldigt olika, om du förstår, men alltså mot, han är väldigt stark early game. Men ja, i late game är han, ja, väldigt casual, om du förstår, men alltså han är ju, ja. Men han är ju Dark Templar. Det är kul. Ja, nej, men jag tycker typ att han är, jag säger, nej, jag tror jag fortsätter med Diablo. Alltså, det går så jävla bra med honom just nu. Och Bitch Doctor. Ja, eller... Jag gillar det att jag kunde rädda både dig och han med att charge på fienden. Det är bort från honom. Oh, fuck you. Get out. Get the fuck out. Get the fuck out. Jag måste kolla om jag kan hitta någon. Alltså, någon måste ha gjort det när han bara säger något sånt. Kolla där. Men finns det inte någon video när han bara säger det? Nej, då får ju någon får skapa det här. Nu är vi den bara, get out of here. Get out of here. Get the fuck out of here. Men det är ju det, jag tycker han är jävligt duktig på edita också, tycker jag. Ja, faktiskt. Verkligen. Han är, och ljudet är typ väldigt bra. Börjar det nu? Va? Börjar gamet? Nej.
Ja, jag har inte tryckt ready. Vad fan? Oj, oj, oj. Varför jag har en kapsylöppnare runt min hals? Eller nej, en sån där, vad heter det? Ja, du vet när man öppnar en burk. En sån grej. Jag vet inte vad det heter. En vadå? Du vet, när man, du vet, på mitt halsband så ser det ut som att jag är lite vitlökar och typ... Men du vet, när man öppnar en, du vet, när man, en sån... Med en sån, vad heter det? En sån burkläsk, du vet, en sån burk. Mm. En pantburk. Du vet, den där... Den grejen man använder för att öppna, du vet. Man ja, drar den igenom. Ja. Ja, det ser ut som en sån som man har runt halsen. Som gjorde av guld. Han var aj. Abby rich man. Men Diablo, he does lift. Ja, det gör han bokstavligen. Alltså det är inte så att han typ slänger utan han tar dem bara, nej du ska vara här. Ja, det är roligt att om har man två charges så är det typ, nej jag ångrar mig, du ska vara här. Nej. Du ska vara här, nej jag sa att du ska vara där. Vad band. Nej men jag hoppas att han lägger in Garrosh eller Grommash älskar jag faktiskt. Nej, det var så jävla cool. Hela Grommash. Faktiskt... Jag gillar bara. Jag hade nog faktiskt väl spelat Garrosh. Mm, men jag vet ja. Inte. Han är ju... Jag tycker Garrosh är en douchebag, men jag tycker om honom ändå. Kan de inte lägga in... Kan de inte kill Jaden, men han andra, du vet, i Cinematic för World of the Draenor. Han första, du vet, so you would react this gift. Ja, du menar... Han jättestora, vad fan heter han nu igen? Ja, han ja. Är det Magatherdon? Är det Magatherdon? Jag tror det. I don't know. För det hade varit ändå ganska kul att ha han som är Nero kanske. Ja, oh, det hade det faktiskt. Eller kill Jaden, fy fan. Det fanns svart nu. Ja, det är ganska kul. Då är jag nog byta skin. Eller du ser lite annorlunda. Ja, han tror att lämna bara. Fuck that. Alltså han är motståndarlag, det är därför han är röd. Jaha, du ska vara glad. Nu spelar han glad selfie. Jag har humörsvängningar. Jag ska gömma mig här och springa på dem och använda overpower. Ja, kasta den här. Ja, skitbra, det kan jag stå här ju. Så kommer de ut nu så ska jag bara direkt overpower mot oss. Ja, okej, vi har en till här bara, hej hej. Jag vill också vara med. Ja, det var. Vilken bana är detta? Är det tribute? Nej, det är inte alls. Det är... Ja, det där gick ju bra för honom. Ah, shit. Det där gick inte bra. Shit. Vad fan gör han typ? Ja, jo. Vänta, möter vi en... Nej, bra, vi möter inte en sån, tror jag. Eller? Oh, det är nästan Sylvanas. Efter vi möter inte någon jobbig jävel. Direkt. Alltså, nu förstår jag menar. Mm. Och jag gillar inte... Åh, döda honom! Döda honom! Döda honom! Så ja, snyggt. Aj. Vänta, vad heter den här banan? Jag kollar inte. Mm, jag har ingen aning faktiskt. I don't know. Jo, men är det inte den med extra kanske? Nej, det är det inte. I need help here. Ja, oh, jävlar, man möter två pers. Men jag, du och jag är ju pre-made liksom, så det är bäst att vi kör ihop. Ja, vi kan kommunicera. Precis. Snabbare i alla fall. Vi kan kommunicera. Yeah. Jag tycker att Sylvana som heter två pers. Ja. Vänta bara tills han kommer ut nu så ska jag... Fan! Han sköt mig. Nu ser de dig. Du står inte busken. Nej, det gör jag inte. Va? Jag vet inte. Jag tror att de hade vision på dig. I don't know. Ja, du ska ha ett öga över det för att de inte ska se det, tror jag. Ja, just det. Heroes, gather tribute and earn my... Fuck, det var inte bra. Det var inte bra att bli punished.
Jag kommer hit, Sivan, och så jävla ska fuck bitch in med dig. Fuck you. Åh, är det den? Nej, fan, jag kommer där själv. Jag kastar en kruka i huvudet på den och fuck you. Jag älskar den, alltså det är typ... Alltså, titta, alltså, vänta, om du står still. Ja. Utan att jag bara, fuck you. Och så ljudet. Man kan sätta en kruka. Tänk att Sylvana, alltså, kan inte han gå upp där och hjälpa någon gång? Jag vill inte lämna dig. Inte för att jag tror att du kommer dö eller någonting. Nu har du inte den namn. Och så gör man så, och så boom, och så är du fast här. Du kastar en kruka ut på din jävel. Fuck you! Fy fan, vi kan bara runda än så länge. Det var kasta krukor på dem och fuck you. Nej, men innan var det typ att... Den första gången när vi körde med de här två, då hade vi typ... Vi visste inte riktigt hur vi skulle göra kombo sådana strömmen. Alltså det var typ, för mig var det typ, jag körde typ ganska... Jag sprang in typ först, och det ska man aldrig göra som en caster liksom. Nej, vet, jag kan ju tanka, vet du, jag kör full tankspec nu. Okej, okay, nice. Så men jag... det är typ, jag är ju egentligen gjord för att bara pusha. Du, ja. Nu kommer han där, oj, nu ska jag... Krukar din jävel! Vänta, låt han springa ut lite så ska jag göra overpower på han. Jag kan ändå hämta lite mana när jag håller på. Ah, that seems generous. I believe some tribute is in order. Mana. Ja, det är en tributebana. Okej, okay, men då springer jag dit där den spanar. Ja, jag har koll på den. Jag gömmer mig här i busken. Håller bort därifrån, jävel. Jag vill aldrig se dig igen. Jag kan komma och hjälpa om du vill. Jag tar den nu, så jagar jag bort henne. Bort härifrån. Nej. Fuck, det var inte bra. Nej, helvete. Jag stoppade dem med mina zombies. Nu är fontän ganska lägligt. Fick vi tribute? Ja. Gött, då fortsätter vi, vi pushar här. Get out of here. Fuck! Yeah. Piece of shit! Fuck out of here! Ta min kruka, din jävel! Sylvanas, jag tror du tyckte om krukor. Gilla spindlar också. Det är en kruka med spindel i. Jag ska slå den här väggen, fuck you! Jag vill kasta saker på. Jag ska kasta en kruka på väggjäveln. Alltså det ljudet är det bästa. Alltså jag kan spela in det åt honom så kan jag lägga in det. Det var så kul att du lagt in det nu i kommentaren. Det är så bara... Det blev en video så bara... Jag kommer någon gång när du löper en video. Du bara, vad ska den heta Niklas? Jag bara, eller någonting du skulle skriva ja. Typ description. Jag bara... Ja men jag skrev det också det du sa. Det så det är med på YouTube. Det var nice. De som skrev att det var du som kom på titeln. Folk bara, yeah. Nej, men... De var okej. Nej, men det var fan. Men jag gillar det. Jag älskar det verkligen att... Det är så fint att dina, vad heter det, dina musikvideos får... Alltså musik, eller musikvideos, musik. Dina videos du lägger upp med musik. Jag är väldigt glad att de får mycket views, att det förtjänar dem. De får en hel del, ja. De här akustiska låtarna har fått typ 10-15 tusen. Ja, men det tycker jag är jättebra i alla fall. Det är det jag är glad för. Och jag hoppas min nya låt som blir klar om en månad eller så får också en massa. För det, ja, det är den bästa och längsta och jag har aldrig lagt ner så mycket tid på något projekt hela mitt liv. Ja, men det är liksom... Ja. Så jag hoppas det. Den är ju 15 minuter lång, den låten. Och du har gjort allt själv liksom. Allting, ja. Alltså jag bredde macka till det en gång. Tror jag. Vad sa du? jag bredde en macka till det en gång. Ja, just det. I don't know, man. Kom igen, Greger. You got this. Nu ska jag manta efter honom. Jag ska slå den. Fuck you. Greger. Jävla tom. Han dog lite för rabbo. Vad fan. Jag tror det är bättre än det, Greger. Jag har fan sagt att du får dö. Kom hit, din jävla fan! Kom då, Sylvana. Smaka min kruka, din jävel. Nu missar jag henne. Fuck. Jävlar, fuck you. Jag har en HP-grej nu, tack. Tack. Jag går därför... I'll be silenced. Jag går till fontänen med min enhörning. Visste du att enhörningar var jätteonda?
What? Just det var de ju. De typ stäbbade folk med sina horn och sånt. Fan galet. Folk bara, de är så gulliga. Nu kan jag få med det. Tribute, den är, vad fan är den? Jävlar, det här är en boss. Men vad ska jag varna sen? Ska jag pusha här borta längst höger? Kom till mig. Du kan väl ta bossen här. Vad fan är du? Jag springer runt här. Ja. Kolla på mappen då. Ska jag tanka? Ja, jag har Greger också, så det är inga problem. Ja, kör nu. Jag är bak. Ja. Och sen en jävla AOE. Fan, jag blir alltid träffad av den. Vad springer du tidigare? Fan, nu är det jag som tankar. Det är bara för att Greger har väl lite blandade åsikter där. Ah, vad fan var det där? Och nu dör jag också, va? Oh damn, nu kommer tributen hit också. Ska vi inte döda honom? Eller hur gör vi? Vi tar tributen, tycker jag. Där är den. Okej, jag ska bara ta fontän så kommer jag. Det här är, tycker jag. Spinda dit och så. Fuck you. Är den? Tar du den så dödar jag honom. Det blir skitbra. Och nu dör jag. Hej då. Relentless kör vi nu. Ska vi pusha med de här? Men de är ju fan cursed, vi borde ju kötta nu. Ja, det där höstbäggen. Ja. Han springer inte den för att se om dig på kartan. Nej. Okej. Du bara, med. Men det gör det mer. Greger slår dem. Fuck upp dem, Greger. Han bara, jag vet vad jag håller på med. Slå Greger. Oh, jävlar, här kom en... Fuck you, hopp med dig. Här kom en massa snubbar. Jag är rädd. Och där du är. Jag fick fast respawn i alla fall. Hej då. Jag är på väg till dig. Jag springer att väcka. Fan. Nej, det är inte. Ja, hur gör jag? Åh jävlar, nej. Där vill jag inte springa. Nu kommer deras jävla mercenaries här. Jag märker att videogame hade så jävla, du vet, vad heter det? Innan alla videos så var det väldigt, alltså, väldigt långt mellan dem. Jag antar att han hade på med annat innan. Men ja, nu, men han nu bara, får han pengar av detta också. Alltså han kan ju leva på att göra sådana videos. Ja, så det är ju det antagligen mycket. Han håller på med just nu. Så att han typ... Alltså han skiter ju inte ut videos, han lägger ju typ en max en gång i veckan. Ja, och de är bra också. Ja, det är det jag gillar. Det är typ... Alltså för en YouTube, den YouTube är jag svårast för, jag vet inte riktigt vad du tycker om honom, men det är typ Markiplier. Ja, jag vet inte någonting om han typ. Men saken är det att om du kollar på en video kommer du se direkt att han typ, alltså att han överreagerar hela tiden. Mm. Alltså det, man märker det skittydligt och det stör mig som in i helvete. Jag gillar inte sånt. Alltså det är verkligen... Han typ pratar så när han spelar skräckspel. Jag tycker det är jobbigt som helst. Jag klarar inte av att titta på det. Yes! Jag tror Greger bara, fuck you! I'm a fucking bitch! Döda Sylvanas! Fan, nu du jag själv. Greger bara, fuck you! Han slår sig mot minions istället. Nej! ETC dödar mig! Jag gillar att Greger slog 420 och dog. Det var okej. Jag bara 420 blev shit. Åh gud, jag klarar mig. Nu måste jag be er som in i helvete. Nej, men det är typ... Som sagt, Markiplier, jag gillar inte honom så mycket. Fan, han är väldigt fake, känns det bara som. Det är väl det värsta, alltså.
YouTube som är fake. Alltså det de gör det bara för en annan anledning än att det är roligt eller för att de vill verkligen göra det. Eller alltså, för pengar alltså, eller så överdriver de för att de ska kunna tjäna pengar. Ja, för jag känner det när jag ser honom och det enda typ är att ja, han har jättemånga typ subscribers. Ja, det är typ tjejer för att han ser bra ut. Mm. Enligt de flesta. Så det är typ bara massa fangirls som typ... Det är en massa skit hela tiden. Tribute. I'm on my way. Fast nu tar han nu. Nej, de tog den. Fuck, nu är vi cursed. Vi skulle inte vänta. Vi har sprungit dit. Ja, jag vet. Så dumt. Okej. Okay. It's a long life, dude. Sorry. Jag är inte så jävla bra på de här vissa mission-sakerna. Jag har ju aldrig spelat sådana spel innan, typ. Ja, nej, men det är bara... Jag märker att du vänjer ganska fort ändå. Mm. Jämfört med typ andra tentorna. Det är ju kass. En nyhet. Fuck. Kom igen nu, Greger. Ja, alla vad jag är på det. Det är sjukt. And you're so fan. Han är fan på alltså. Han vill, åh jävlar, där kom de bakifrån. Hela hinnen hoppar bakom väggen. Vad bäh! Nej, men du. Nej. Och många bara, Marketplace är jävla rolig bara. Ibland kan de typ säga grejer, men det är så. Jag vet inte, jag bara... Jag ska bara bli glad om inte. Double kill. Han är så duktig. Jo. Oh shit! Nej! Fuck! Men om du vill kan vi kolla på någon video med honom någon gång så vi kan se. Jag har faktiskt inte sett en enda video av honom. Jag tycker bara att... He'll be overrated, yo. Mhm. Jag tycker att man ska vara ärlig, PewDiePie känns mer äkta man. Alltså jag tycker inte PewDiePie känns så jättefake, han bara dampar. Utan den har jag sett. Jag tyckte faktiskt att han är mycket roligare content för. Just nu känns det som att han typ inte riktigt vet vad han ska göra. Eller han lägger ju bara upp det han tycker det är roligt antar jag. Det är det han gör. Så det är väl då. Han skiter ju inte, han bryr sig inte speciellt mycket om vad folk tycker om vad det han gör. Mm. Vilket är typ, ja. Ja, han behöver inte vara rädd. Han kommer att klara sig länge till. Ja, precis. Nej, men jag typ... Jag tycker ändå... Ja. Jag pallar inte liksom... Jag märkte i vår kompiskrets att typ... När man säger PewDiePie så alla bara... Okej. Okay. Utan de att kolla på Markiplier istället. Det är bara... Skämt. Mm. Jag tycker bara att... Vissa videos är roliga på PewDiePie tycker jag. Alltså det finns ju några som typ jag tycker kan vara balla med mig sen så... Wow! Där blev jag sandwich på riktigt! Jävlar, det är ju fan... Gangbang typ. Ja. Det var vackert. Nej, I was not invited. Nej. What the fuck is this shit? Smaka mina grodor. Och jävlar, nej det behöver du inte. Får du CP. Why did you have to die? Jag springer till dig nu. Eller er. Jag springer med dem här. Tycker vi borde ta den här. Hur fan lägger man ut? Markering. Åh, jävlar! No. Team! Get the fuck over here.
Nej, det där var riktigt jävla roligt. Fan, det som gick så bra innan. Ja, ja. What a piece of shit. Man kan ju inte alltid ha tur. Buffalo, eller, diarrhea, okay. Fuck farts. Är alla döda? Seriöst, är alla döda? The assassin bug. Where's it? Where's the corpses of its foes like a backpack? Och så ser man så Nathan explosion från Metalocalypse bara. That's brutal. Åh jävlar du. Nu i köttet är nu förlorar vi. Greger fick i alla fall spåna. Han bara höjt. Dina grodor bara, vad fan ska vi? Jag bara... Men han grodde bara... Jag kom inte fram! Fan! De bara, jag skriver inte på kontakt med det här. Jaha. Jag tänker nog så att jag går och lägger mig faktiskt. Vad fan! Klockan är ganska mycket. Menar du det? Jag menar faktiskt. Nu har jag 10 000 så jag kan ju köpa dem för 10 000 men... Jag trodde jag vill det. Men... Det är nog fucking nog. Jag kan köpa Nova. Blir du glad då? Ja, jag hellre spela med den än mot den. Ja. Nej, fuck this shit. Jag är också klar för idag tror jag. Fan jävla drain har varit nere hela livet. Känns det som. Jo, det känns som att man hela jävla dagen var